Lektion 1. Rice bowl uppenbarelsen. Grönsaksrisskål. Jag älskar risskålar. Några andra rätter du tycker om med ris? Jag parar det ofta med grillade grönsaker. Lägger du till en proteinkälla också? Jag föredrar tofu marinerad i soja och ingefära. Har du provat tempeh med kryddig glasyr? Jag provade det en gång och jag njöt av konsistensen. Varierar du kornen bortom vitt ris? Jag använder brunt ris och ibland kortkornigt korn. Ändrar spannmålsvalet smaken mycket? Olika korn förändrar konsistens och näringsvärde. Förbereder du såser från grunden de flesta gånger? Jag gör enkla dressingar med citrus och sesamolja. Inkluderar du jästa livsmedel för djup? Jag lägger till kimchi eller inlagda gurkor ibland. Lagar du ris i en riskokare eller på spisen? Jag använder riskokare för konsekventa resultat. Sköljer du riset innan du lagar mat? Jag sköljer alltid för att ta bort överskott av stärkelse. Kryddar du riset medan det kokar? Jag lägger ibland till ett lagerblad eller en stänk vinäger. Toppar du skålar med färska örter? Färsk koriander och gräslök lyser upp skålen. Tycker du att presentationen är viktig för YouTube? Presentation lockar tittare och signalerar omsorg. Filmar du överliggande bilder för tydlighet? Överliggande bilder visar lager och texturer bra. Diskuterar du näring för din publik? Näringstips ger innehåll pedagogiskt värde. Föredrar tittarna snabba recept eller långa berättelser? Många föredrar kortfattade recept med tydliga steg. Använder du influencer-trender för att inspirera recept? Trendiga smaker kan öka engagemanget dramatiskt. Kan det tillvägagångssättet kännas oäkta ibland? Det kan, om trender åsidosätter personlig smak. Hur balanserar du trendighet och äkthet? Jag anpassar trender till min stil och förklarar val. Tror du att kontroverser kan öka åsikterna? Kontroverser kan öka intresset men kan skada förtroendet. Skulle det vara kontroversiellt att argumentera om traditionella kontra moderna recept? Debatter om äkthet skapar ofta heta diskussioner. Inkluderar du kulturellt sammanhang när du presenterar rätter? Kontext visar respekt och fördjupar publikförståelsen. Har du någonsin mött motreaktion för ett fusionsrecept? En gång upprörde en fusionsrätt purister i kommentarerna. Hur reagerade du på kritiken? Jag förklarade inspiration och bjöd in dialog respektfullt. Har det svaret lugnat kontroversen? Det minskade fientligheten och ledde till konstruktivt utbyte. Uppmuntrar du tittarna att prova variationer? Jag uppmuntrar experiment med tydlig vägledning. Visar du ersättare för begränsade dieter? Jag presenterar glutenfria och lågnatriumalternativ. Diskuterar du shoppingtips och budgetering? Budgetråd gör recept tillgängliga för fler tittare. Tillhandahåller du timing och förberedelseuppskattningar?
Tidsuppskattningar hjälper tittarna att planera effektivt. Inkluderar du ett segment om knivfärdigheter? Grundläggande knivfärdigheter ökar säkerheten och effektiviteten. Demonstrerar du marineringstekniker? Jag visar hur man marinerar för maximal smak på minimal tid. Föreslår du alternativ för måltidsförberedelser för upptagna elever? Meal prep skapar konsistens för språk och matlagningspraxis. Parar du receptsteg med ordförrådsförklaringar? Ordförrådskartläggning hjälper språkförvärv naturligt. Skapar ni bildtexter på skärmen för elever? Bildtexter förstärker förståelse och uttal. Rekommenderar du köksredskap som betyder mest? En vass kniv och en bra panna gör stor skillnad. Lär du pläteringstips för visuell appell? Enkla kompositionsregler förbättrar tittarnas uppfattning. Diskuterar du livsmedelssäkerhet och lagring? Livsmedelssäkerhet är viktigt och bör inte förbises. Bjud in gästkockar eller lokala kockar. Gästframträdanden ger nya perspektiv och trovärdighet. Tänker du på hållbarhet när du väljer ingredienser? Hållbara val överensstämmer med växande tittarvärden. Föreslår du säsongsbetonade grönsaker till lisskålen? Säsongsingredienser erbjuder toppsmak och lägre kostnad. Förklarar du umami och dess roll i smak? Umami ökar tillfredsställelsen och balanserar en skål. Rekommenderar du jäst miso för umami? Miso lägger till djup och fördelaktiga probiotika. Modellerar du steg för steg mise en place? Mise en place effektiviserar matlagningen och minskar stress. Visar du kalla och heta monteringsalternativ? Båda monteringsmetoderna passar olika klimat och preferenser. Inkluderar du en kalorifattig eller överdådig version? Att erbjuda alternativ uppfyller olika målgruppsmål. Tar du upp allergier och korskontaminering? Tydliga allergianteckningar skyddar utsatta tittare. Tillhandahåller du ungefärliga kaloriräkningar? Kaloriuppskattningar hjälper tittarna med kostplanering. Skapar du utskrivbara receptkort för prenumeranter? Utskrivbara kort ökar användbarheten och bevarandet. Gör du smakprov på kameran? Smaktester lägger till äkthet och tittarnas förtroende. Ber du tittarna att bidra med sina versioner? Tittarbidrag främjar engagemang och gemenskap. Svarar du på kommentarer för att bygga rapport? Snabba svar skapar en lojal publikbas. Kör du omröstningar för att välja framtida recept? Undersökningar stärker tittarna och vägleder innehållsstrategin. Optimerar du miniatyrbilder för att locka klick? Miniatyrer måste vara ärliga och visuellt slående. Balanserar du underhållande och pedagogiska element? Ett balanserat tillvägagångssätt upprätthåller långsiktig tittarskap. Inkluderar du korta kulturhistoriska segment? Korta historier berikar receptberättelsen. Lär du artigt matvokabulär för formella miljöer? Formella ord hjälper eleverna i sociala och professionella sammanhang.
Rekommenderar du att para drycker med risskålen? Te eller lätt mineralvatten kompletterar smaker helt enkelt. Diskuterar du att jäsa snabba pickles hemma? Snabba pickles förbättrar konsistensen och ger surhet. Ger du tips för att värma upp ris på ett säkert sätt? Korrekt uppvärmning förhindrar bakterietillväxt och bevarar strukturen. Förklarar du hur man skapar balanserade makronäringsämnen? Balanserade skålar stöder energi och långsiktig hälsa. Inkluderar du ett avslutande segment med reflektion? Reflektion förstärker både kulinarisk teknik och språkinlärning. Tror du att en liten kontrovers om äkthet hjälper till att nå? Det kan locka uppmärksamhet, men det måste hanteras med respekt. Kommer du att föreslå sätt att anpassa skålen till globala smaker? Jag kommer att föreslå kryddnivåer och kryddbyten efter smak. Tror du att live matlagningsström kan vara riskabelt? Liveströmmar ökar omedelbarheten men minskar kontrollen. Kommer du att förbereda en reservplan för tekniska problem? En säkerhetskopia säkerställer kontinuitet och bevarar publikens förtroende. Planerar du att tjäna pengar genom sponsring eller kurser? Intäktsgenerering bör anpassas till värde och öppenhet. Tänker du lära ut korta språkövningar under matlagningen? Språkövningar integrerade i steg förstärker inlärningen naturligt. Främjar du medveten ätning som en del av lektionen? Mindful eating förbinder mat, språk och välbefinnande. Tillhandahåller du en nedladdningsbar ordförrådslista? En lista stöder revision och ökar retentionen. Kommer du att jämföra ett klassiskt recept med en modern twist? Jämförelse belyser evolutionen och utlöser diskussion. Uppmuntrar du respektfull debatt om äkthet? Respektfull debatt utbildar utan att alienera tittarna. Inkluderar du en uppmaning till prenumeranter? Uppmaningar till handling bör vara artiga och värdedrivna. Kommer du att hålla meningar korta och formella för eleverna? Korta, formella meningar hjälper tydlighet och förståelse. Planerar du att publicera segment som en serie för hållbart engagemang? En serie bygger förväntan och stadiga inlärningsframsteg. Kommer du att avsluta avsnittet med en tydlig sammanfattning? En sammanfattning förstärker viktiga matlagnings- och språkpunkter. Kommer du att påminna tittarna om att gilla och prenumerera respektfullt? Påminnelser bör vara försiktiga och betona samhällets fördelar. Tänker du testa nya receptvarianter varje månad? Månatlig testning håller innehållet fräscht och datadrivet. Kommer du att bjuda in nutritionister för enstaka expertinmatningar? Expertinsatser stärker trovärdigheten och utbildningsvärdet. Planerar du att analysera analyser för att förfina innehåll? Analytics informerar beslut och optimerar publiktillväxten. Funderar du på samarbete med språklärare? Samarbete fördjupar instruktionsdesignen för varje avsnitt. Kommer du att fortsätta experimentera med format och tempo? Experimentering avslöjar vad som bäst tjänar elever och tittare. Tror du att grönsaksrisskålen kan bli en signaturrätt?
En signaturrätt kan definiera en kanal och skapa varumärkesigenkänning. Har du ett sista tips för tittare som provar receptet? Börja enkelt, smaka ofta och anpassa dig djärvt. Börja enkelt, respektera ingredienser och dela din version med oss. Lektion 2. Den väsentliga listan. Absolut, jag kommer att göra en lista med snacks och annat väsentligt ikväll. Den planen kommer att säkerställa att vi är väl förberedda. Vilka typer av snacks föredrar du för resor? Jag föredrar näringsrika snacks som är lätta att äta. Nötter och torkad frukt ger varaktig energi. Färsk frukt kan kännas uppfriskande och återfuktande. Jag kommer att inkludera äpplen och bananer för variation. Jag skulle vilja ha proteinbarer för långvarig styrka. Jag kommer att välja barer med balanserade näringsämnen och lite socker. Hälsosamma smörgåsar fungerar för snabba måltider. Jag kommer att förbereda smörgåsar med fullkornsbröd och magert protein. Glöm inte alternativ för kostbegränsningar. Jag kommer att inkludera glutenfria och vegetariska val. Hydrering är viktigt under långa resor. Jag kommer att packa återanvändbara vattenflaskor och elektrolyttabletter. Bärbara redskap och servetter kommer att vara användbara. Jag kommer att ta med rostfritt stålbestick och tygservetter. Kommer du att inkludera en liten kylare för lättfördärvliga föremål? En kompakt kylare håller mejeriprodukter och sallader färska. Överväg att packa doftande våtservetter för renlighet. Våtservetter kommer att uppdatera oss under stopp på vägen. Handdesinfektionsmedel skyddar mot bakterier. Jag kommer att inkludera alkoholbaserat desinfektionsmedel och antiseptisk spray. Ett litet första hjälpen-kit är oumbärligt för säkerheten. Jag kommer att montera plåster, bandage, antiseptiska medel och smärtlindring. Glöm inte medicinering och allergiförnödenheter. Jag kommer att packa alla föreskrivna läkemedel och antihistaminer. En powerbank förhindrar telefonens batteristress. Jag kommer att ladda en kraftbank med hög kapacitet före avgång. Bärbara laddare för kameror kommer att vara fördelaktiga. Jag kommer att ta med extra kamerabatterier och en laddare. Vänligen inkludera en kompakt ficklampa eller strålkastare. En liten LED-ficklampa hjälper till i situationer med svagt ljus. Ett multiverktyg kan lösa oväntade problem. Jag kommer att packa ett multiverktyg i resestorlek med viktiga funktioner. Kartor och tryckta vägbeskrivningar är fortfarande användbara offline. Jag skriver ut en papperskarta och sparar offline-kartor på min telefon. Extra kontanter och lokal valuta hjälper till i avlägsna områden. Jag kommer att bära en blandning av kontanter och kort för flexibilitet. Ett reseparaply och vattentätt lager skyddar mot regn. Jag kommer att inkludera en lätt vattentät jacka och kompakt paraply. Bekväma, extra strumpor kan förhindra blåsor. Jag kommer att lägga till extra par andningsstrumpor till listan. En resekudde förbättrar vilan under långa körningar. Jag kommer att ta med en uppblåsbar nackkudde för bekvämlighet. Öronproppar och en ögonmask hjälper till med vilsam sömn. Jag kommer att packa båda för att stödja kvalitetsvila på okända platser.
Kommer du att inkludera ett litet psykkit för snabba reparationer? Jag kommer att inkludera ett kompakt psykkit med tråd och nålar. En anteckningsblock och penna möjliggör snabba anteckningar och journalföring. Jag kommer att ta med en hållbar anteckningsbok och en uppsättning pennor. En kompakt kikare kan förbättra den natursköna visningen. Jag kommer att packa lätta kikare för vilda djur och vyer. Papperspåsar hjälper till att hålla fordonet snyggt. Jag kommer att inkludera små och stora återförslutningsbara påsar för avfall och förvaring. Överväg miljövänliga förpackningar för att minska avfallet. Jag kommer att välja återanvändbara behållare och undvika engångsplast. Ett litet toalettkit kommer att stödja personlig skötsel. Jag kommer att inkludera tandborstar, tandkräm och toalettartiklar i resestorlek. Solskyddsmedel och insektsmedel är viktiga nära kusten. Jag kommer att välja bredspektrum solskyddsmedel och det-fria avstötande alternativ. En kompakt filt ger värme under svala kvällar. Jag kommer att ta med en tunn isolerande resefilt för komfort. En karta över lokala räddningstjänster kan vara lugnande. Jag kommer att notera nödnummer och närliggande medicinska centra. Kommer du att förbereda en checklista för att verifiera objekt innan vi åker? Jag kommer att skapa en detaljerad checklista och kryssa av artiklar när jag packar. Att dela checklistan hjälper oss att samordna ansvaret. Jag kommer att dela checklistan och tilldela objekt till var och en av oss. Att planera snacks och väsentligheter kan minska stressen på resan. Tankeväckande förberedelser gör att vi kan njuta av resan fullt ut. Kommer du också att planera för speciella godsaker eller avlat? Jag kommer att inkludera ett litet urval av härliga snacks för firandet. En blygsam behandling kan höja stämningen utan överskott. Jag kommer att balansera godis med hälsosamma alternativ för välbefinnande. Ska vi inventera bilen för utrymme och lagringsalternativ? Jag kommer att mäta bagageutrymme och planera en kompakt packningslayout. Effektiv packning minskar tiden för omarrangering vid hållplatser. Jag kommer att använda förpackningskuber och märkta behållare för att organisera redskap. Kommer du att se till att alla lättfördärvliga föremål förvaras säkert? Jag kommer att placera färskvaror i isolerade behållare med isförpackningar. En enkel måltidsplan kommer att begränsa beslutströtthet på vägen. Jag kommer att utarbeta en måltidsplan för varje dag med flexibla alternativ. Gemensamma snacks uppmuntrar delad njutning under resan. Jag kommer att välja delbara skålar och små tallrikar för att främja delning. Kommer du att förbereda en kort lista med lokala delikatesser att prova? Jag kommer att undersöka lokala specialiteter och markera dem som valfria stopp. Att prova lokala livsmedel kan vara en kulturell och språklig övning. Att beskriva smaker högt kommer att stödja praktisk språkövning. Kommer du också att inkludera sanitetspåsar för begagnade vävnader och engångsartiklar? Jag kommer att packa biologiskt nedbrytbara påsar för att kassera på ett ansvarsfullt sätt. Kontaktuppgifter för nödsituationer ska vara tillgängliga och synliga. Jag kommer att placera ett tryckt kontaktblad i handskfacket. Kommer du att kontrollera utgångsdatum på alla förbrukningsvaror? Jag kommer att verifiera datum och kassera eventuella tvivelaktiga föremål. En liten spis eller bärbar vattenkokare kan hjälpa till med varma drycker. Jag kommer endast att inkludera en kompakt spis om det är tillåtet på planerade platser.
Säkerhetsåtgärder kommer att vägleda användningen av alla matlagningsanordningar. Jag kommer att bära en liten brandsläckare och följa lokala bestämmelser. Kommer du att förbereda etiketter för behållare för att identifiera allergier? Jag kommer att märka alla matbehållare med ingredienser och potentiella allergener. Tydliga etiketter skyddar hälsan och stöder delade måltider. Kommer du att avsätta en liten fond för oväntade inköp? En beredskapsfond kommer att underlätta oförutsedda behov under resan. Jag kommer att avsätta en blygsam nödbudget och föra register. Ska vi förbereda en kompakt underhållningsväska för vila? Jag ska packa en liten väska med kort, resespel och en roman. Gruppaktiviteter kan fördjupa konversation och språkanvändning. Jag kommer att utforma korta språkspel att spela under stopp. Kommer du att bekräfta kyltillgängligheten på våra boenden? Jag kommer att ringa i förväg och bekräfta kyl- och lagringsalternativ. Kommunikation med värdar kommer att förhindra överraskningar i sista minuten. Jag kommer att skicka ett kortfattat meddelande för att bekräfta vår ankomsttid och behov. Kommer du att ordna rena förvaringsbehållare för rester? Jag kommer att ta med lufttäta behållare för att bevara eventuella rester på ett säkert sätt. En slutlig inspektion av alla föremål före avgång säkerställer beredskapen. Jag kommer att genomföra en fullständig inspektion med hjälp av checklistan och bekräfta slutförandet. Lektion 3. Kaffeval och kultur. Cappuccino och lattes. Jag ska gå med en cappuccino. Vad sägs om dig? Jag kommer att välja en latte för sin släta konsistens. Vad tycker du mest om en latte? Jag njuter av den krämiga mjölken och subtila espressosmaken. Vad tilltalar dig om en cappuccino? Jag föredrar det balanserade skummet och starkare kaffenärvaro. Överväger du mjölkalternativ när du beställer? Jag begär ofta havremjölk för smak och hållbarhet. Ändra valet av mjölk kaffets karaktär. Det förändrar munkänslan och ibland den upplevda sötman. Har du märkt en trend mot hantverksmässiga kaféer? Hantverkskaféer betonar ursprung, stek och brygghantverk. Påverkar tredje vågens kaféer vanliga smaker? De har populariserat bönor med ett ursprung och exakt bryggning. Kommer sådana trender att påverka priserna på grannskapskaféer? Prisökningar följer ofta högre kvalitet och specialfokus. Kan högre priser begränsa tillgången till kvalitetskaffe? Det kan skapa ojämlikhet i vardagliga kulturella upplevelser. Är det kontroversiellt att ta ut premiumpriser för enkla drycker? Prissättningsdebatter involverar värde, arbetskraft och försörjningskedjefaktorer. Undersöker du ursprunget till bönor innan du köper? Jag läser ibland rostanteckningar för att förstå smakförväntningar. Påverkar bönans ursprung etiska problem som rättvis handel? Ursprunget påverkar det sociala ansvaret och jordbrukarnas försörjning. Bör konsumenterna prioritera etiskt framställt kaffe? Etiska inköp stöder hållbart jordbruk och rättvisa löner. Kan konsumenter verifiera etiska påståenden från varumärken? Verifiering kräver certifieringar och transparenta leveranskedjor.
Är kaféatmosfär en del av varför människor väljer cappuccino? Atmosfären förstärker den sociala och sensoriska kaffeupplevelsen. Är lattekonst och presentation viktig för den moderna kunden? Visuellt hantverk kan signalera skicklighet och öka upplevt värde. Är latte art en meningsfull färdighet eller bara dekorativ? Det är både en estetisk färdighet och ett tecken på baristaträning. Kan besatthet av presentation distrahera från smak? Överbetoning på utseende kan ibland maskera dålig extraktion. Föredrar du en starkare eller mildare espressobas? Jag föredrar en mildare espresso som smälter bra med mjölk. Tycker du att cappuccinos passar bättre till frukost? Cappuccinos passar bra med morgonbakverk och lättare måltider. Är lattes mer anpassningsbara som drycker på dagtid? Lattes passar utökade samtal och avslappnade arbetssessioner. Bör kaffekulturen respektera individuella preferenser öppet? Respekt för preferenser främjar inkluderande och mångsidiga kaffeutrymmen. Finns det en kulturell betydelse för kaffestilar globalt? Kafferitualer återspeglar historia, region och sociala vanor. Kolliderar espressokultur och filterkaffekultur ibland? De betonar olika värden, intensitet kontra tydlighet. Kan den konflikten bli en polariserande debatt bland entusiaster? Uppvärmda debatter förekommer men driver ofta nyfikenhet och innovation. Bedöms snabbkaffe och specialkaffe orättvist? Snabbkaffe får stigma trots serveringsbekvämlighet och tillgång. Bör bekvämlighet erkännas som ett legitimt val? Bekvämlighet stöder livliga liv och kan vara ett praktiskt alternativ. Tror du att sociala medier har hypat vissa kaffetrender? Sociala plattformar förstärker estetik och skapar snabba trender. Kan hype leda till ohållbara moder i kaffekonsumtionen? Fads kan orsaka avfall och kortlivat matningstryck. Är hållbarhet ett pressande problem för kaféer idag? Många kaféer använder kompostering, återvinning och etisk inköp. Kommer kunderna att acceptera något högre priser för gröna metoder? Vissa kommer om öppenhet och värde åtföljer kostnaden. Tror du att baristautbildning bör inkludera etikutbildning? Etisk utbildning skulle stärka branschstandarder och ansvarsskyldighet. Kan kontroverser uppstå från kändisgodkännanden av kaffemärken? Kändisband kan dölja sanna inköps- och marknadsföringsmotiv. Bör influencers avslöja sponsring när de marknadsför kaféer? Fullständig information upprätthåller förtroende och följer föreskrifter. Kan lattekultur vara en plattform för språkinlärningsinnehåll? Kaféer ger verkliga inställningar för konversationsövning. Skulle korta dialoger på kaféer gynna engelska elever? Praktiska dialoger modellerar naturliga interaktioner och ordförråd. Bör sådana lektioner inkludera beställning, småprat och betalningsfraser? Dessa fraser är viktiga för verklig kompetens och förtroende. Är etikett viktigt när du beställer kaffe i olika länder?
Etikett varierar och kräver kulturell känslighet och observation. Orsakar tippmetoder förvirring för internationella besökare? Tipsnormer skiljer sig mycket och kan leda till besvärliga stunder. Bör kaféer ge tydlig vägledning för turister om dricks? Tydliga skyltar eller personalvägledning skulle minska osäkerhet och stress. Kan en cappuccino kontra latte-debatt utlösa större sociala kommentarer? Det kan återspegla klass, smak och komma åt teman inom stadskulturen. Finns det hälsoskäl när man väljer mjölkbaserade drycker? Mjölk tillför kalorier och laktos, vilket kan påverka kostval. Bör kaféer erbjuda näringsinformation för sina drycker? Näringstransparens möjliggör välgrundade konsumentbeslut. Kommer alternativ med reducerat socker att bli mer vanliga på kaféer? Efterfrågan på lägre socker och anpassade alternativ ökar. Tror du att specialkaffe kommer att integrera mer teknik snart? Automatiserings- och precisionsverktyg kommer sannolikt att blanda hantverk med konsistens. Kan automatisering riskera att minska baristans kreativa roll? Automatisering kan standardisera kvalitet samtidigt som det ändrar hantverksuttryck. Finns det utrymme för både högteknologiska och människocentrerade kaffeupplevelser? Många konsumenter uppskattar båda, beroende på sammanhang och preferenser. Bör samhällsevenemang på kaféer främja mer än bara kaffeförsäljning? Gemenskapsevenemang kan främja lärande, kultur och lokala nätverk. Kan kafé bli nav för språkutbytesmöten? De är naturliga platser för informell praxis och kulturellt utbyte. Kommer kaffeordförrådslektioner att locka språkinlärare online? Lektioner med kaffetema kombinerar intresse och praktisk tillämpning. Bör skapare vara uppmärksamma på kulturell tillägnad kaffeinnehåll? Mindfulness förhindrar felaktig framställning och respekterar källsamhällen. Är det kontroversiellt att märka vissa kaffestilar som överlägsna? Smakhierarkier kan alienera och avfärda olika metoder. Hur kan innehåll förbli hypat men ändå kulturellt respektfullt? Levande presentation med sakligt sammanhang och respekt kommer att engagera tittarna. Ska du beställa en cappuccino nu för att jämföra med min latte? Jag kommer, och vi kan öva på att beställa fraser och artig dialog. Jag kommer att betala för båda och vi kan diskutera smakskillnader när vi smuttar.